Jag ska då beräkna det x-värde så att f av x är lika med 25 för den här funktionen. Och då tar jag och skriver 2x plus 7. 2x plus 7. Och så sätter jag det lika med 25. Och sedan bestämmer jag vilket x-värde som ger talet 25. Så jag subtraherar med 7 på båda sidor. Så får jag att 2 stycken x är lika med 25 minus 7, det är 18. Dela med 2 på båda sidor så får jag att x är lika med 9.